Livrustkammaren, som ligger i det kungliga slottets källare. Där finner man den svenska kungahistorien genom 5 århundraden. Allt ifrån Gustav Vasa fram till 1900-talets kungligheter. Man kan finna spår av stormaktstiden med Gustav Adolfs häst, som kanske är det mest originella och märkliga, att det faktiskt är Gustav Adolfs riktiga häst som finns uppstoppad här. Allt sedan hans död på slagfältet vid Lützen 1632. Och här hittar ni Karl XII:s uniform, Gustav III:s maskeraddräkt. Det här är ett museum som trots sin mängder av historiska spännande föremål och så lever ett eget liv idag. Här finns en riddarklubb för barn där man får lära sig historia lite lekfullt. Klä ut sig och även prova hur tung en rustning kan vara. Och man får till och med prova en modell av kungens krona, hur tung den var att bära på huvudet. Vi önskar er hjärtligt välkomna till Livrustkammaren.